med teckningen här mot Hutchison. En lång puck upp. Smotas undan där av Hallonen. Skedung förlorar den teckningen. Kan vi lägga här för Brynäs att lägga mot mål. Och då är det 1-0. Så kanske inte var menat som en isare, men det funkade bra ändå. Funkade bra ändå. Farligt igen här nu framför mål. Och här är det 2-0. Skyffla in den. Ja, Jansson lyfter in nästa puck. Och här var det en bjudning. Och då är det reducerat. Är det påpassligt mer som vi ser här? Och då har de kontakt. Den där når fram med vilken räddning. Ja, vilken möjlighet som dyker upp för Bertilsson. Och inte slut sen. Nästa puck som skickas ner smiter precis utanför. Farligt på nytt. Jätteläge och då är det 3-1. Ja, de får dit den till slut och det är Ölunden. De rakar dit den. Målet kom sen. Kort därefter. Först igen pucken som smet utanför. Och sen då Ölund som kunde sätta dit den. Flod. Hutchison finns där framför mål. Det där är ett bra försök och där sitter den. När Lindbäck förflyttar sig mot den främre. Ja, vinner den teckningen också här Västerås. Flod. Och så skottet ifrån Gerrish. Och här är det riktigt nära med pucken framför mål. Och den är i mål. Det är Dimitro som vinner den där teckningen. Och så skottet från Garrison. Och en puck som hamnar där framför mål. Och trycks dit ifrån Hutchison. Spelas undan den här pucken. Och tredje perioden är slut. Vi har förlängning framför oss här efter att Västerås på ett starkt sätt kommer tillbaka till den här matchen. Ja, vinner den teckningen. Finns det tid här för den sista möjlighet? Flod. Spelar Garrison skjuter. Ja, det finns ju tid för en sista chans, men inte mycket mer än så. Ja, det blir ett straffavgörande. Här kommer nu Bessel. Men det blir ingen mål. Det är Nilo Hallonen som stänger till där. Och Västerås tar extra poängen efter en stark upphämtning.